för Tack, Kai Pollak, oktober 1989. Det är ganska roligt att idag, nu skriver jag aldrig några sådana. Men då för 10 år sedan gjorde jag det. Inför allt jag skulle göra och såg, och ni kan inte ana. Som jag tänker så blir det. Det är bara liksom att sätta igång. Så nu ska jag be, först ska ni allihopa igen ge din granne verkligen frid och ro. Så, vet du vad? Så ta igen ett blankt papper, vi har gott om papper i Sverige. Och så tar du och sätter dig och välj hur du vill vara antingen när du kommer hem eller hur du vill vara på jobbet imorgon. Jag kommer hem trygg, glad och fullständigt strålande. Eller vad du vill. Imorgon på jobbet är jag totalt närvarande, frisk, kraftfull och stark. Varsågod, se det bara som en övning. Se det bara som en övning. En liten kort eller gör en lång. Varsågoda, sätt igång. Välj situation och öva dig att se storheten i dig själv i framtiden. Jag sa förut att jag gör inte sådana här visualiseringar längre, utan nu gör jag den på ett annat sätt. Och nu sätter jag mig, och det har jag gjort idag på morgonen. Och det är så märkligt hur fantastiskt det är. Jag ser i min fantasi hur den här dagen ska bli. Alla människor, jag tar emot er och mig. Men jag tackar i förväg för att den här dagen blir så fantastisk. Jag tillstår att jag redan har existerat. Så jag sitter här, vet du. Tack för att det blev så fantastiskt. Tack för alla människor som kommer. Och tack för att du är totalt närvarande. Och tack för alla skratt och all värme som kom in i rummet den här dagen. Och det är något helt otroligt. Jag tackar i förväg, tillstår att jag redan finns. Och pröva nu. Exempelvis redan här när ni sitter, va, och tacka i förväg hur er eftermiddag, er kväll kommer att bli hemma. Om det är nu 2 år eller 3 år som ni har att öva på. Men inte 2 år. Men alltså faktiskt tacka i förväg. Jag är oerhört tacksam att den här kvällen kommer att bli en riktigt höjda kväll. Och att det kommer att hända, och tack för att allt det. Tillstå att det redan finns. Börja inse, jag är skaparen, jag skapar min egen verklighet. Som jag tänker så blir det. Nu, ta ett blankt papper. Och faktiskt, sätt dig. Påminn dig om att varje tanke du har är skapande. Som man tänker så blir det och så vidare. Men skriv ner 10 saker om dig själv som du helt självklart tycker är fantastiska. 10 saker om dig själv som är fullständigt fantastiska. Varsågoda. Man får ta 12 om man vill, men... Men varsågoda. Jag vill säga en sak jag uppskattar hos mig själv, det är boom. Att jag är kvinna. Jag råkar titta på er där. En sak jag uppskattar hos mig själv, det är att jag är man. Men varsågod, det var bara ett förslag. Skriv på. Alltså man känner sig generad. Första gången jag gjorde det här enkla lilla övningen. Att faktiskt sätta mig och se på 10 saker som är fantastiska.
fantastiska med mig själv, positiva och fantastiska, så blir jag generad. Men herregud, det här är väl ändå lite för mycket. Det vill säga, det jag kallar mitt ego, det vill absolut förhindra mig från att se mig i min storhet. Det vill bara göra att jag inte gör den här övningen. Men lär känna den här kraften och ta bort den. Och börja liksom acceptera att det är helt okej. Ja, alltså de flesta av oss är ju så att säga så skadade att vi måste börja öva oss och se på vår storhet. Och nu kommer nästa moment. Nästa moment. Det är att ni... Vem ska börja öva och läsa listan? Ja. Ja, visst. Syftet, själva avsikten, själva meningen med den här övningen. Syftet med den här lilla övningen är ju snarare att lägga märke till vad som händer i mig när jag lyssnar på någon som berättar om storheten i sig själv. På dem, vad som händer i mig. Och snarare också att lägga märke till vad som händer i mig när jag inför ett annat ansikte tar modet att börja berätta om storheten i mig själv. Det är liksom det som är stora, att titta på det. Och det är en fantastisk sak, jag vet inte hur, om ni kommer i närheten av det, men att verkligen lyssna på någon som en sak som är fantastisk med mig och en sak som en människa som sitter framför mig och berättar detta, så plötsligt känner jag, det finns hopp alltså. Det finns hopp. Det går nog inte åt helvete i alla fall alltså. Du säger jag växer, jag får inspiration när jag hör att en annan människa mitt framför mig helt sant sitter och berättar en sak som är fantastisk med mig. Det är ganska spännande. Det är ingenting man kan läsa sig till i böcker, utan det är bara genom att uppleva det, boom, så får jag en fantastisk kunskap på något sätt där. Vet du vad? Ska jag göra en alldeles fantastisk sak? Ytterligare en? Den här slår allt. Jag vet inte vad. Sitt en liten stund och tänk på den som sitter in till dig. Välj om vilken jag ska ta, höger eller vänster. Men i alla fall, ja, jag tar den som sitter närmast här. Som jag nu har pratat så mycket med. Vet du vad? Och fokusera på en sak som är absolut alldeles fantastisk. Är den hos honom eller henne? Och det är klart att alla tänker, vilken ska jag ta av alla de sakerna? Men... nu behöver ni bara ta en. En sak hos den personen som sitter in till det, som är fullständigt unik och fantastisk. Kom ihåg en grej. Det här är en skyddad verkstad. Vi övar just nu en sak som man kan läsa i böcker. Och det står så här. Det jag ser och lägger märke till i en annan människa, det förstärker jag i mig själv. Och det kan man läsa och tycka är intressant. I det ögonblicket jag först börjar öva det. Det jag ser och lägger märke till i en annan människa, det förstärker jag i mig själv. Så ser jag bara småttighet. Står jag här och bara ser småttigheter och ynkligheter här hela tiden, va? Så står jag bara här och förstärker småttigheter och ynkligheter i mig själv. Mitt undermedvetna kan inte se skillnad på du och mig. Så ser jag bara, Gud, här är bara hopplösa typer här ute. Så läser det som om jag själv är hopplös. Ser jag då däremot, står jag här och tittar så här, men gulle, att här är bara fullständigt fantastiska människor. Och där sitter ett par, de är helt enorma, gudalika. Det är Nobelpristagare allihop. Nej, men man bara tittar på hur alla människor här är alldeles otroliga, så förstärker jag det i mig själv. När jag ändrar tankar om det som är där ute, så blir alla mina spontana känslor och reaktioner totalt annorlunda. Det är på tankens nivå jag gör mina val.
Det är ingen annanstans jag gör mina val. Jag ska berätta om en liten fiende. Det här är ingen stor fiende, för det var bara verkligen en liten fiende. Men även de önskar man skulle vara på ett annat sätt, särskilt när man möter dem. Men alltså, det här handlar om hur kan jag vända en fiende till att bli min, och det kommer ett laddat ord, bli min största läromästare. Hur kan jag vända någon som jag tycker bara är för jobbig till att bli någon som blir någon som verkligen har någonting att lära mig någonting av? Jag ska ta ett vanligt enkelt exempel, va? Där jag hamnade i det tillståndet. Och det är ganska länge sedan nu, men jag skulle vara en gång på ett sjukhus och föreläsa. Och de har en kvinnlig kurator som hade lyssnat på mig och så sa, kom och prata med alla på vår avdelning. Och jag skulle möta alla på en avdelning, 50 personer, en hel dag. Biträden, psykologer, vaktmästare, läkare och allt möjligt så här, va. Och jag står ju och hälsar på alla människor där, hej och välkommen. Och så boom, i den här raden så kommer överläkaren, klinikchefen, en man i min ålder. Och han går in, vet ni, och sätter sig på första bänk. Jag glömmer det aldrig. Han sätter sig så här med oerhört arrogant utseende och bara vickar med foten där nere. Och jag börjar att prata. Står här, va, prat. Och han sitter på första bänk i mitten. Och jag så börjar där, va, så ganska snart gå hit, prat och så hela tiden. Jag är för det första fullständigt ofri. Och så börjar det komma, i det där ögonblån ser jag ju bara den här förbannade foten. Och så kommer det, förakt. Jag börjar förakta den mannen. Och hemska saker dyker upp. Jag får inte svära här nu, va, men i alla fall. Vilken jävla typ, alltså. Han kan väl skärpa sig. Jag hade inte gått kursen ännu, va. Förresten så hade jag inte... Jag hade ännu inte fattat att han var utsänd och öva på. Gullig dig. Man får inte svårare än man klarar av. Men i alla fall. Vet du vad? Vem femtan tror han att han är? Etc. I det ögonblicket jag har fått de här negativa tankarna i huvudet, föraktet har startat, så är jag där. All min spontanitet är borta. All min värme, all min äkthet, all min närvaro, all min energi, fullständigt borta. Jag kan inte ge ifrån mig ett enda äkta leende. Om man fick se sig själv på bild så skulle man bara ta bort den. Därför jag är alldeles vit av rädsla. Jag vill aldrig se ett ansikte av mig själv där jag är fullständigt så här. Och det är ju en fullständig mardröm. Jag är alltså skild från den jag var ämnad att vara. Vad kan jag göra? Och du vet, han bara vickar på här. Och sen när blir det rast? Och äntligen blir det rast! Rast! Och jag rusar ut på dass. Och så låser, tänker jag. Och inte har man med sig den här, min Gud, ge mig tålamod, men fort. Men jag tittar mig i spegeln. Det är en fullständig mardröm. Jag orkar inte se mig. Ta bort. Därför att det jag ser är ett ansikte som är fullständigt skrämt. Det är bara liksom skrynkligt och hemskt. Jag vill inte ta bort det. Och jag börjar tänka, nej nu, jag skiter i den här dagen. Gå ut och säg att ni får ha idag. Jag skiter i pengarna. Nu tar jag bilen och åker hem. Det vill säga flykt. Men så hade jag hade mött den här mannen och jag hade fått en del meningar som skulle hjälpa mig att gå ut på fältet igen och vara en ansvarstagande, en vuxen och skapande människa. Och en mening dyker upp och den är så här. Jag är fast besluten att se på den mannen på ett nytt och annorlunda sätt. Och det första jag tänkte, jag inte alls, vilken jävla, och så här. Men han hade ju rått med att repetera den. Andas emellan och repetera den. Så han säger den, här gäller det att överleva, vet du. Det kan ju inte bara fortsätta så här. Jag är fast besluten att se på den här mannen på ett nytt och annorlunda sätt.
Nej, det är jag egentligen inte. Alltså efter 3, 4, 5 gånger så börjar den komma på utandning utav sig själv. Jag är fast besluten att se på den mannen som sitter där ute på ett nytt och annorlunda sätt. Och plötsligt så ser jag någonting annat. Och jag ser, så säger jag naturligtvis, sanningen om det här, om den här mannen. Den kommer liksom bara till mig som en enda stor gåva. Där ute sitter en man som av någon anledning inför den här dagen och mötet med dig har stor rädsla. Det är ju uppenbart. Varenda en av er vet att allt detta är uttryck för en annan människas rädsla. Det vill säga denna masken, detta skyddet, hade denna man förmodligen redan när han var i tonåren lärt sig att dölja sin rädsla med. Ju större mask du ser, desto större är ropet på hjälp. Jag ser plötsligt att där ute sitter en man som av någon anledning har stor rädsla inför mötet med mig den här dagen. Jag ser också vilka investeringar han kanske har att försvara i den här gruppen. Ja, men kanske kommer ett biträde imorgon och säger Pollack, tyckte vi skulle göra så här. Va? Så att plötsligt så ser jag något annat, men gulle, där ute sitter en man i min ålder som av någon anledning inför mötet med mig har stor rädsla. Och nu vet jag, bara andas igen, upprepar och upprepar. Där ute sitter en man som av någon anledning inför mötet med mig den här dagen har stor rädsla. All mask, all arrogans, vickande foten, all ironi är ett enda stort rop. Och vet, när jag har sett den sanningen så kan jag liksom kolla sig i spegeln. Plötsligt har allt, det börjar liksom lysa igen. Ytkapillären har öppnat sig. Färgen kommer tillbaka. Och arrasten är slut och jag går ut. Vet, han sitter fortfarande på. Och tänkte, nu ska vi se. Och det är ju en annan Kai som står där. Det är fantastiskt. Och jag tittar på ett biträde där. Ja, det gick jättebra. Och det här, den här snälla människan där. Och så boom. Så säger jag, ja men det, och så säger jag nu, och så pratar jag rakt in. Jag ser foten. Det går 5 sekunder. Boom, säger den stilla. Stanna foten. Jag säger inte, alltså nu stannar foten. men jag lägger märke till det, va? Och det är fantastiskt. Och vet du vad, det här är så otroligt vacker historia egentligen. Därför att vi skulle... Han blev ju min frälsare kan man säga, det är mycket laddat ord. Men han blev den, min största läromästare. Mycket tacksam idag, apropå fiende, att jag mött honom. Om jag inte hade mött honom så hade jag inte fått någonting att öva. Då hade jag inte fattat att de var utsända. Men kan ni tänka, när dagen var slut så skulle vi äta tillsammans innan vi skulle åka hem. Va? Innan jag skulle åka hem så sa han, så här, du Pollack, det här var ju mycket spännande, ska vi sitta ihop? Så det slutade så här. Gullig det är jag, kan vi göra. Denna mannen jag mötte, tror ni att jag inte också har suttit på föreläsningar och haft rädsla och faktiskt strålat ut arrogans? Naturligtvis har jag det. För att dölja min rädsla. Så den här mannen påminner mig också om någonting jag själv helst inte vill se hos mig själv. Han är fullständigt utsänd och ger mig de absolut mest fantastiska lektioner om mig själv. Och det som jag starkt förtränger i mig själv och som jag inte vill se i mig själv. Om jag möter det utanför mig så tenderar jag alltid att attackera det. Slå på det. Så här möter jag en man som påminner mig om en sida jag själv har. För jag har också en arrogant sida. Särskilt när jag är rädd. Men vet du vad? Nu ska vi göra en annan fantastisk sak. Jag bara stänga fönstret. Där en utav er. Nu så blir det... Att tänka på en rejäl fiende du hade för 10 år sedan. Och igen. Ja, eller 5 år. Eller en du hade igår. Men ta en rejäl fiende du hade för 5 eller 10 år sedan. Eller 15, det kan vara... Men en som rejält gjorde det sömnlös flera nätter. En som du har legat så här, va? En som gjorde livet surt för dig.
Det är lyckliga att sitta där, jag hittar ingen. Men ta någon mellanfiende då i alla fall. Ta inte sån rejäl fiende, ta någon liten fiende som ändå, livet hade varit bättre bara inte den, han eller hon hade dykt upp. Jo, nu ska jag berätta en historia för er som jag har haft sån himla glädje av. Det var i min första skilsmässa. Ja, jag har bara haft den, förlåt. För det är den enda skilsmässan jag har haft. Men, och det tyckte jag var för jobbigt. Jag tyckte det var det värsta som man någonsin hade kunnat vara med om. Va? Men det var bara så att det blev skilsmässa. Men då mötte jag en man. Jag tyckte jag var längst ner. Det är ju 27-28 år sedan, men jag var längst där nere. Så berättade han följande historia för mig. Jo, gamle Ling Piang, han bor uppe på berget och han har en gård där. Det är någonstans i Kina. Och en dag sliter sig två av hans hästar och försvinner ut. Då kommer alla bönder upp så här, va, och så här, vi beklagar olyckan som har drabbat huset. Och Ling Piang, han så tittar på dem, kliar sig i skägget, så säger han: hur kan ni veta att det är en olycka som har drabbat mitt hus? Bönderna liksom, aha, ursäkta, går ner för backarna igen. På sin färd på landet sällar sig de här tama hästarna med en flock vilda hästar. Och liksom för hela den här flocken hem till Ling Piangs gård. Och liksom han får plötsligt massor av hästar och bönderna skyndar upp för berget. Vi gratulerar dig till den lyckan och stora gåvan som har kommit till ditt hus. Ling Piang tittar på dem. Och igen, hur kan ni veta att det är en gåva som har kommit till mitt hus? Och sen Ling Piangs son. Han tänker ju rida in en av de här vilda hästarna. Han sadlar den, sätter sig upp, boom, blir omedelbart avkastad och bryter benet. Hemsk olycka. Så kommer bönderna upp och säger: vi beklagar olyckan som har drabbat ditt hus. Och så Ling Piang då, han sitter där och kliar sig i skägget. Men hur kan ni veta att det är en olycka som har drabbat huset? Bönderna blir fundersamma och går ner igen. Och strax därefter utbryter rysk-kinesiska kriget. Och alla söner i byn blir inlösta eller vad det heter, va? För att bli soldater. Alla utom Ling Piangs son, för han hade brutit benet. Det vill säga, hur kan jag veta att detta är en olycka? Och den tanken har varit fantastisk för mig. Och idag så kan jag ju säga om detta som jag då tyckte var så jobbigt, att det är det bästa som någonsin har hänt. Det är fullständigt det mest fantastiska. Så igen ber jag dig att fundera på en fiende du hade för 5-10 år sedan. Eller 15 om du vill det. Och börja se på honom eller henne. Vad det betydde i ditt liv att du mötte den här personen. Vad det gjorde att du plötsligt blev tvungen att gå andra vägar i ditt liv som du aldrig annars skulle ha gått om du inte hade mött den här personen. Allting som du lärde dig genom det som skedde med den här etc.